säger hej. Låt oss göra det tillsammans. Allt är okej om vi gör det med varandra. Och vi kan åka flera tusen mil om vi kommer fram i tid. För att kommer vi så kommer vi i vår fucking raggare. Dunkar plåt och... Oh!
Jag tror att han drog på en sån som helst. Vad gör han? Det är hela lösningen.